Måndagsanalys med din värd Martin Stensö. Hur kunde Jan Emanuel, men inte Martin Wiklin, bli så maskulin? Det här är P1, Sveriges Radio. Söndagsintervjun i P1, tredje statsmakten, där makten är och makten, det är Martin. Och så, nu kör vi. Så med det, tjena, tjena. Men det är spännande att vi blev en del av ditt sociala medieflöde nu här. Ja. Du är ju lite av en influencer, har blivit. Hur många följare har du? Par hundratusen, 220. Rätt fråga skulle varit, hur tror du att du lyckats få så många följare? Kan man söka, heter det någonting? Söndagsintervjun i P1 kanske det går att hitta. Är Martin Wiklin en tant? Söndagsintervjun i P1, jag tror till och med att det fanns en bild på dig på... Okej, okay. Musikintro till söndagsintervju i P1 skvallrar om att Sveriges Radio har förlorat både filosofisk och intellektuell tyngd. Vi lyssnar igen. Nu kanske ni tror att vi lyssnar på en produktion gjord av Sveriges Radio, men det är fel. Söndagsintervjun är producerad av Tredje statsmakten. VD är Lars Trudesson, som fram tills förra året även arbetade på Institutet för mediestudier, finansierat av bland annat Wallenberg och LO. Välkommen till Tredje statsmakten. Vi gör Sveriges bästa produktioner för radio. Lars Trudesson, VD. Lars Trudesson har varit journalist mer än 3 decennier och är idag vd för Tredje statsmakten Media. Efter de vanliga LAS-rundorna i slutet av 1980-talet var han hela 1990-talet frilans med inriktning på frågor om utbildning, om det nya världsomspännande datornätverket internet och inte minst om krig och fred. I början av 2000-talet gjorde han som frilans några radioreportage för Kaliber i P1 med Petter Ljunggren och Martin Wiklin. Och några år senare hade de plötsligt ett kontrakt på programmet Medierna i P1 och ett nystartat produktionsbolag. Under åren 2014 till 2022 var han på deltid föreståndare för Institutet för mediestudier parallellt med arbetet på Tredje statsmakten. Lyssna gärna på samtalet när jag ringer upp Institutet för mediestudier. Länk i videons beskrivning. Tredje statsmakten. Varför heter de så? Och vad skulle de göra utan finansieringen från Sveriges Radio? 2001 vann han reality-serien Robinson. Det står inte vem som är speakerröst. Men jag tror att det är Fanny Hedenmo, programmets producent. Oklart om hon arbetar både på Sveriges Radio och Tredje statsmakten. Men hennes mamma jobbar i alla fall på Sveriges Radio. Här är ett inlägg från Facebookgruppen Granskning SVT och SR. Ina Andersson, 25 april 2021. Är det en ren slump att Fanny Hedenmo, 28, dotter till tv-kända Anna Hedenmo, arbetar som utrikeskorrespondent för Sveriges Radio? Eller att SRs ständiga Mellanöstern-korrespondent Cecilia Udéns son Edgar Mannheimer cirkulerar mellan olika uppdrag i SR och SVT-huset med mellanlandningar på Dagens Nyheter. Nej, det är knappast en slump att Fanny Hedenmo och Edgar Mannheimer har de jobb de har. Prestigefyllda och välbetalda jobb i public service tenderar att gå i arv inom mediefamiljer. De är många som jobbar på Tredje statsmakten. Kanske får även de delar av finansieringen från Wallenberg. Lars Trudesson, VD och medgrundare.
Martin Wiklin, programledare, söndagsintervjun och medgrundare. Anna Johannesen, vice vd och utvecklingschef. Johan Cedersjö, programledare medierna i P1. Erik Petersson, producent medierna i P1. Freddy Rammel, reporter och producent P3 Dystopia. Robin Jonsson, dokumentärproducent. Loa Nyqvist Sköld, reporter i Lagens namn med mera. Fanny Hedemo, producent söndagsintervjun. Hanna Engberg, producent och projektledare. Tonche Perkan, reporter medierna i P1. Anna Lillkung, reporter och avsnittsproducent P3 musikdokumentär. Fredrik Nilsson, ljudtekniker. Joanna Korbutjak, reporter och producent P3 musikdokumentär. Lukas De Vivo, reporter medierna i P1. Siri Hill, programledare och avsnittsproducent P3 musikdokumentär. Alexandra Sannermalm, dokumentärproducent. Filip Bohm, dokumentärproducent. Mariella Quinta Melin, programledare P3 Krim. Jenny Hellström, producent P3 Krim. Jennifer Ahlbom, dokumentärproducent och reporter i Lagens namn. Linus Lindahl, programledare P3 Krim. Martina Pierrot, reporter och programledare medierna i P1. Fredrik af Trampe, researcher. Wendela Attenpool, reporter och producent P3 Dystopia. David Olsson, dokumentärproducent. Elinor Ahlborn, reporter P3 musikdokumentär och P3 dokumentär. Viktor Lövgren, dokumentärproducent. Johan Hörnqvist, teknikansvarig och ljudtekniker. Pernilla Wadebäck, dokumentärproducent och reporter. Han är en klassresenär i ordets rätta bemärkelse. Vad har bakgrundsmusiken för syfte? Som bytt fattigdom, våld och kriminalitet i den utsatta förorten Gottsunda mot snuskig rikedom i en villa i Norrtälje. På sin Instagram och i debatter ropar han efter hårdare straff och tuffare tag. Hävdar att feminist... Man skulle kunna tänka sig att tredje statsmaktens uppgift av Sveriges Radio är att kritiskt granska denna makthavare. Men ack så fel man kan ha. Det är snarare en glorifiering. Men vänta, Martin Wiklin har ju inte grillat honom än. Men om miljömupparna gått för långt och poserar med sina lyxbilar och högar av parkeringsböter. Men det är inte den där retsamma, provokativa Jan Emanuel som nu tar plats i söndagsintervjuns studio. Istället får vi möta en man som befinner sig i en tid av självrannsakan och försoning. Vi behöver inte ens bestämma själva vad vi ska tycka om Jan Emanuel. Vi kommer att få möta en man som befinner sig i en tid av självrannsakan och försoning. Och som, kanske för första gången någonsin i en intervju, vågar släppa ner garden och möta sig själv. Välkommen till söndagsintervjun i P1, Jan Emanuel. Tack, vad du är snäll. Jag var lite nyfiken på hur du kom hit. Tog du bilen hit? Ja. För att det finns ju en liten följetong där, apropå dina sociala medier där du lägger ut parkeringsböter och ja, sådär. Ja, de är givna. Och då tänkte jag, här uppe är det inte speciellt lätt att parkera. Ja, nej, det här jag kommer få. Det är inget så hur gjorde du? Blev jag parkerade. Längs med en gata uppe, ja, utanför. Ja, du vet inte ens om man får stå där eller inte. Nej, det var mycket tydligt att man inte fick. Det var en skylt där det stod, här får du inte parkera. Men jag parkerar ju bara så att det inte är någon risk att någon som är blind går in i mig eller att yrkestrafik får det jobbigt. Men är det en plats som är uppenbar att jag inte står i vägen och någon har fått för sig att här ska du inte parkera? Det tycker jag, det får jag bestämma för att det är jag som betalar extra pengen till staten. Men gäller inte reglerna dig så att säga? Så länge man kan betala böterna? Eller hur ser du på? Jag gillar ju det här, det man brukar kalla för the common sense. Även om sunt förnuft inte är så attans vanligt så tycker jag att man ska agera efter det. Men så det sunda förnuftet eller det du kallar the common sense, det har företräde framför reglerna och lagarna egentligen? Är det så jag ska förstå? Så ska du förstå. Ni förstår säkert redan nu att vi har att göra med två jubelidioter. En feminin jubelidiot och en maskulin jubelidiot. Du Jan Emanuel, du är idag
entreprenör, debattör och även influencer har du ju blivit med dina 200 000 följare, mer eller mindre. Det varierar väl det där över tid. Vad känner du själv inför det ordet, influencer? Det är klart att det är en smula genant om att hamna där. Att man, det låter när någon säger, hej, vad är du då? Är det en 50-årig snubbe som är influencer? Jan Emanuel kanske inte menar genant. Han kanske menar bögigt eller feminint. Det låter ju inte superåldersadekvat om man säger så. Vad tycker han då om Martin Wiklin? Jag och medier har ju haft ett gemensamt utnyttjande under många, många år. Två decennier i princip. Det finns ett samarbete. Kanske är det därför han har så många följare. Och de, när medielandskapet förändras så får du antingen då falla med det gamla eller anpassa det till det nya. Och det är det som jag har gjort. Det har gått mer än 20 år och du har varit under hela den här tiden en slags levande löpsedelsfest som kittlat människor på olika sätt. Ja. Vad tänker du om det? Varför har du varit så? Varför låter och talar han så feminint? Nästan som Karin Magnusson. Är det medfött eller beror det på gifter i vatten och miljö? Förmodligen är det kulturellt betingat. Men varför är då inte Fanny mer manlig? Vill hon inte vara det? En person som har lockat till så mycket skriverier och tyckanden. Nej, men det har ju blivit lite som en profession. När man är duktig på någonting så, och man märker det, så gör man ju gärna mer av det. Och jag har varit duktig på att kittla hatarnas mest erogena zoner. Och det har ju gjort att jag har fått vara kvar i det massmediala sökarljuset. Och då kan man fråga sig, men finns det ett egen intresse i det? Finns det någon poäng i att bara, liksom, varför ska du vara på löpet för? Men när jag söker det massmediala sökarljuset så är det ju för att först få det till mig, jag skäl det, medvetet. Uppmärksamheten. Uppmärksamheten. Mm. För att sen sätta det på de politiska frågeställningar, politiska problem och de numera katastrofer som sker i samhället för att peka på att så här skulle man kunna lösa dem. Vi ska komma till det där lite senare, tänker jag, det du vill politiskt. Men jag blir lite nyfiken på, för det du lägger upp då är ju väldigt mycket. Varför låter Jan Emanuel så maskulin och Martin Wiklin så feminin? Du understryker att du är sosse, men samtidigt så är bildspråket är att du poserar med Lamborghinis och lyxbåtar och parkeringsböter och sådär. Du är å ena sidan en passionerad djurvän, samtidigt som du inte drar dig för att handgripligen lyfta bort klimataktivister som har limmat fast sig i vägen. Det är säkert bara en slump att just Jan Emanuel åkte förbi precis då klimataktivisterna spärrat av. Där du ska förbi. Det finns liksom motsättningar som du jobbar med här hela tiden. Hur förhåller du dig till den här bilden av Jan Emanuel, den offentliga personen? Är Martin Wiklin kvinna eller representerar han bara det feminina mansidealet? Vad är då Jan Emanuel? Först så är det ju ingen hemlighet av vad som triggar människor. Vad som människor går igång på. Det är bara att titta på löpsedlar. Titta på vad som slås upp. Det är, bland annat så är rikedom en sån sak som triggar. Mm. Bröst triggar, muskler triggar. Alltså det är våra receptorer i hjärnan som går igång på olika saker. Och det behöver man inte vara något geni för att känna efter vad är det som drar. Det du däremot behöver göra det är att finna någon form av, jag ska inte säga harmoni, men att det vägs upp av någonting annat. En balans. För annars har du liksom ingenting att komma med. Om du bara visar brösten, ja, då är du ju en, jag höll på att säga porris, men det kanske är fel att säga. Men om du bara gör en sak av någonting, ja, då är det det du är. Och jag är ju politiker. Jag är en folkhemsaktivist. Nej, Jan Emanuel. Du är till för att agera motpol mot det politiskt korrekta. Du är vardagsrumsaktivist. Kontrollerad opposition i ett nötskal. Som genom att utnyttja just det här, vad människor triggas av,
skäl uppmärksamhet för att sen sätta den på det som jag tycker är viktigt. Så att du liksom lägger ut de här skrytbilderna över all din rikedom, det är för att du har hittat ett sätt att du vet att det här funkar för att få uppmärksamhet. Jag gör mer av det finns inget annat skäl. Jo, det är klart att jag gillar ju bilar. Så att det är inte så att jag liksom lider mig igenom att ska jag behöva köpa en Lambo igen, vad jobbigt. Jag hoppas att det här inslaget har hjälpt dig att förstå varför Jan Emanuel är så maskulin och Martin Wiklin så feminin. Det har i alla fall hjälpt mig att förstå. Om Martin Wiklin, Jan Emanuel och Fanny Hedemo inte har förstått vad de medverkar till förrän nu, ber jag om ursäkt för det hårda uppvaknandet. Tack för att ni lyssnade. Om ni vill se hela skiten finns avsnittet på Sveriges Radios hemsida. Jag glömde en sak. Jag talar i en mikrofon som är utsåld från Sveriges Radio. Bedöm själv om mitt ljud är sämre eller bättre än inslaget från Sveriges Radios ljud. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen. Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstensoo. Måndagsanalys med din värd Martin Stensö.